Hej Emma. Nu får du berätta, hur var det där? Oj. Det var varmt. Dunjacka på sig. Ja men det var bra. Det hade lite svårt att få fast skidorna och det är väldigt hårda och isiga spår, så jag tror kanske att det var en att orken inte riktigt fanns där heller, så att jag orkade inte riktigt trycka fast den. Kombination fäste och ork, eller? Ja, det skulle man väl kunna säga. Du släppte ju lite kontakt där direkt. Var det så, kände du direkt efter bara 100 meter att jag kan inte hänga med här, eller? Ja, det var ju flugan jag skulle försöka hänga på. Hon är ju väldigt, väldigt stark, så det gick fort från start. Och jag är väl kanske inte känd för att vara den här snabba starten heller. Så. Men jag tyckte ändå att jag försökte bita ihop, men det var ganska jobbigt idag. Det måste ju vara en jobbig känsla, som du säger, det här med att åka en stafett och så känner man att fan, jag hänger inte med riktigt. Kan du beskriva vad som händer inombords då? Jag tänkte faktiskt inte så. Anna stod i backen och hejade och liksom pushade på mig och säger att ja, men Emma, gör ditt lopp, gör det du vet att du kan, och det försöker jag ta med mig och även inte försöka reflektera så mycket på vad de andra gjorde, utan jag skulle försöka ta mig i mål så fort som möjligt, och ja, det var väl vad jag försökte göra idag. Okej, tack ska du ha. Ja, tack.